Wow! Wow! Shit, någon som tittar på mig. Fan, siktet är fortfarande kvar. Nu är det läskigt. Jag måste få bort det härifrån, annars kommer jag dö fan. Vilken tur jag fick bort det. Vad fan är det nu här? David Rauk eller fan är det? Ja just det är väl lilla småvatten. Just det då. Ja. Shit, vad fan var det där? Ja, nu är jag för allt som vanligt.